Sverige i tiden. Intresset från kungliga är på topp. Och vem vill inte se mer? Trots att det så ofta sägs att de nästan är alldeles vanliga. Första gången vi träffades, kungen och jag, var på en Eriksgata på Gotland 1978. Vi hälsar Ers Majestät och hjärtligt välkomna till Gotland. Och vi hoppas att... Vi hade hållit på i våra respektive yrken några år, men det mesta av livet låg fortfarande framför oss. På Gotland var man förtjust över besöket. En Eriksgata hade man länge bett om. Och förväntningarna var stora efter år av förberedelser. Vad tror du att det betyder för Gotland som län betraktat ett sånt här besök? Ja, jag hoppas att i och med att vi får åka runt här och gotlänningarna kommer att visa upp vad de har att visa. Vi kommer ju även få se på några små industrier, vi får se på lite jordbruk och turistnäringen i allmänhet. Och i och med det så... Som ni själva sett har det varit rätt mycket press med. Och jag tror att det kan hjälpa de kommunerna att få ut sin information till allmänheten på ett annat sätt. Men det fanns faktiskt några som inte välkomnade kungaparet. Och det var den socialdemokratiska kvinnoklubben Rödhättorna. Jo, vi tycker att kungen är en symbol för ojämlikhet och för överklass och för allt det som vi motarbetar. Ni vill inte att han ska komma till Gotland? Nej, vi tycker att han gott och väl kan stanna hemma på slottet. Ett sånt uttalande väckte känslor och hot och hatbreven strömmade in till Rödhättorna. Ja, eftersom jag kommer ihåg så stod det att kommunisthoror som Rödhättorna borde snarast förvisas till Sibirien. Det kommer jag ihåg en som skrev. 29 programpunkter på lite drygt 48 timmar hann kungaparet med. Ganska svettigt blev det. Tror du att du får en riktig bild av hur folk har det här på Gotland under en sån här isgata? Ja, det tror jag definitivt. Och framförallt, som jag ville påpeka, just att man kommer om till de här små eller mindre samhällena. Och de får visa vad de kan. Och de är oerhört stolta över vad de har gjort i sin kommun. Och det är just den glädjen som de visar med att de... tar emot oss och de vill visa vad de har verkligen skapat under sin tid och genom många år i verksamhet. Det jag bäst kommer ihåg så många år efteråt är när stenhuggaren John Larsson skulle visas upp. Han var 80 år och hela sitt liv hade han brutit ämnen till slipstenar vid stranden i Kettelvik. Ja, jag är inte precis intresserad av det där kungabesökarna. Ja, man passar inte i offentliga sammanhang.
Bilden i Gotlands Allehanda glömmer jag aldrig. Det är mycket sällan kungen och monarkin kritiskt granskas i Sverige. Men kan en kung bli uppriktigt bedömd inför offentligheten under sin livstid? Kungar mäts ju sällan efter normala måttstockar. Istället skrapas svaga sidor bort och positiva förstärks. Gustav V till exempel. Om honom sades att han var en duktig tennisspelare. Kungen är som sagt nästan alldeles vanlig, men ändå är det för en journalist inte okomplicerat att komma kungen nära. Samma sak med hans medarbetare. Vad har du för titel? Förste hovmarskalk är min titel. Och du gör vad? Jag är chef för hovmarskalksämbetet här på slottet. Men vad betyder det i arbetsuppgifter? Ja, hovmarskalksämbetets uppgifter, det är att förbereda och genomföra, delta i genomförandet av den kungliga familjens offentliga framträdanden. Det gäller audienser, företräden, resor, officiell representation i form av till exempel middagar, luncher, mottagningar, officiella gåvor, tackbrev, gratulationer, kondolianser och en rad andra saker. Men upplever du då i ditt arbete att det finns en väldigt tunn linje mellan vanligheten och sagan? Det där förstod inte jag. Etiopiens nyutnämnde ambassadör ska överlämna sina kreditivbrev till hans majestät, konungen. De har ju en viktig, alltså att vara en symbol för landet, det är ju väldigt mycket en roll. Men det låter som ett skådespel. Nej, det kan det väl vara på sätt och vis, men det är ju så att det här med symboler är ju oerhört viktigt, och vi har ju inte mycket, så mycket nationella symboler idag som verkligen symboliserar Sverige. Etiopiens ambassadör ska nu få möta den svenska symbolen. Sen blir det dalahästen och midsommarstången och kanske också knäckebrödet. Men här dyker Morgan upp. Han arbetar på hovets presstjänst och han ska se till att vi journalister inte kommer för nära symbolen. För glansen får inte mattas. Det är egentligen bara det som monarkin handlar om. Inga sprickor tillåts i fasaden och absolut ingen insyn där bakom. Men vem kommer där om inte gamle kanslichefen Jan Mårtensson? Vi träffades också för snart 25 år sedan och jag kommer ihåg hans djupa suck när vi pratade titulaturfrågor. Jag säger kungen till kungen. Varför inte du? Ja, det kan man ju fråga sig möjligen, men jag svarar på din fråga. Jag säger kungen. Hur titulerar han dig då? Ja, det är väl inte särskilt intressant. Om du och jag sitter och pratar här. Vi har... Men om han säger du till dig, är det inte naturligt att du säger du till honom då? Ja, man kan ju vända på steken och säga så här att om man utgår ifrån att... Ja, nej. Det är irrelevant. Det var 1978. Men frågan är tidlös och inte alls irrelevant, som Mårtensson säger. Till en kunglig person säger man ers majestät, eller möjligtvis lite informellare kungen,
drottningen etc. Som vilken sak som helst, jämför stolen, bordet, bilen. Fanfaren är beredd och Sveriges Television och Morgan. För här ska klippas band, ett riktigt blågult kungligt band. Sven Strömberg, SVT:s legendariske kungareporter på plats. Och det är tjänstevapnet också. Men kungen ska med saxen klippa bandet. Jajamän, precis. Så här, från och med nu är det här en kunglig sax. Nej, från och med han har tagit i den är jag det en tror kunglig att jag... sax. Innan är det vilken sax som helst. Allt är så reglerat när man ska följa kung. Det är Morgans uppgift. Inga spontana frågor och kamera och mikrofon på behörigt avstånd. Här ska vi stå. Med dessa ord förklarar jag nu kampanjen Levande landskap invigd och släpper, ja, ska vi säga, med glädje ut de här våra vännerna som står här borta på deras sommarbete. Men korna är inte lika lydiga som vi journalister. De går sin egen väg. Och Morgan ser lite bekymrad ut. Hör ni pojkar, kan ni akta er lite? Ja, ja, tack. Sveriges förhållande till främmande makt är gott. Och ännu bättre ska det bli när hans majestät konungen kommer på statsbesök. Den här gången till Slovakien. Morgan fick stanna hemma. Istället är pressrådet Siv Reilert med. Statsbesökens okrönta drottning. Ett 50-tal har hon på meritlistan. I den nya republiken Slovakien har man aldrig tidigare sett en kung i arbete. Nu har jag ansökt om en intervju med kungen. Men enligt hovet blir det svårt, har jag förstått. Denna minnesvärda dag, den 3 april 2002. I anslutning till statsbesöket arrangerar Svenska Exportrådet ett miljöteknikseminarium där kungen deltar i avslutningen. Ulf Dinkelspiel, president of the Swedish Trade Council, håller ett uppskattat anförande.
5 billion euro. Ska vi gå rakt förbi eller? Drottningen väntar på... Kingcoin ska ta också mina medarbetare från export. Then we walk by. Nu står vi upp. Tack för att du särskilt nämnde mig. Hovet och näringslivet i samarbete. Ja, hej! Ska vi gå rakt förbi? Kungars uppgift är i PR-branschen. Och här i Bratislava som varumärke för svensk industri. Made in Sweden. Hur många blombuketter får en drottning under ett liv? Och vad händer med blommorna? Hur många träd planterar en kung? Hur många band klipper han? Och hur många röda mattor rullas ut för honom? Första kvällen i Bratislava bjuder presidentparet på stadsbankett på slottet. Baroness Kirsten von Brixen Kneck, lady in waiting to His Majesty the Queen. Bland alla honoratiores finns också några utvalda journalister. Som till exempel TT:s utsände. Ett litet tecken till fotografen. En sån bild tar man inte på en drottning. Men nu är hälsningsceremonin över. Händerna diskret tvättade. Festen kan börja. Jussi Björling är ju aldrig fel, men i programmet står det kungssången. Ser inte kungen en aning frånvarande ut, lite ensam, trots att han alltid är exponerad? Är kungen trött på sitt jobb, tro? Det har jag aldrig sagt eller yppat. Han är oerhört vital, tycker jag. Alltid är han pigg och nyter. För sin ålder? Ja, det ska inte jag säga. Dagen efter, ett 20 år gammalt muskatvin och en ännu äldre karpatisk konjak. Fyra polisbilar för en monark. På Slovakiens äldsta universitet är man redo för kungaparets besök.
så ska de titta på den här utställningen. Då kan vi gå ut genom dörren här igen. Och ha plats för de kommer att gå ut genom den dörren och klippa band här borta. Men ni går ut genom samma dörr här igen. Så kunde jag bara fortsätta ut genom den andra dörren. Svenskundervisningen vid universitetet firar 50-årsjubileum. TTs utsände är på plats. Rektorn har hållit ett välkomsttal och studenterna har visat prov på sina kunskaper i svenska. Nu ska kungaparet inviga en utställning om svenskundervisningens historia vid universitetet. Han sa inget. Borde han inte ha sagt något? Jag har också väntat att han kanske säger några ord. Står som en stum fisk och så går han fram. Ja, ganska liten. Jag tror inte ni ska satsa på monarki. Nej, nej, nej. I den lilla staden Medsev, östra Slovakien, föddes president Schuster. Nu ska han visa det svenska kungaparet sin födelsestad. Det är som i sagan. Men bitande kallt och tidsplanen har spruckit med en timme. Hur vanlig får en kung vara? Ja, han är en människa som vi andra. Och han uppträder ju som många andra. Men är det svårt att hitta den balansen då mellan det vanliga och det vördnadsfulla? Ja. Ers majestät och den vanliga människan? Det där tror jag väldigt mycket kungen och drottningen har lyckats. Att de lyckas bevara det här, att de har ju högst normala intressen och kommunicerar ju med vanligt folk mycket och sådär. Och samtidigt stå på en piedestal över. Med blått blod? Ursäkta? Med ett blått blod? Ja, kan man säga. Košice är Slovakiens näst största stad, bara ett par mil från gränsen till Ungern. Arbetslösheten är hög och de sociala klyftorna syns tydligt.
Och så finns det en folkgrupp som diskrimineras svårt och som lever i förnedring och förtvivlan. Det är sällan romer för applåder i Slovakien. På Stadsteatern i Košice ska drottningen överlämna ett exemplar av en Katitzi-bok som översatts till slovakiska och ungerska. Applåder redan innan ridån går upp. Slovakien är det centraleuropeiska land som har den största andelen romer i förhållande till den egna befolkningen. Enligt vissa beräkningar 500 000. I östra Slovakien utgör den 20% av befolkningen. Och hur romerna lever, det vill president Schuster inte visa de svenska gästerna. Här stannar man inte. Där det finns barn som vintern igenom går utan skor, och där fönstren inte har glas utan plast. Ja, någon det kanske när de är klara så lämnas det fram av buketten så blir det knappt år. Dags för kungaparets svarsmiddag. Då får vi ta i några omgångar och gå upp och ställa sig på trappan och ta en översiktsbild, men inte gå in. Men det blir en bra översiktsbild ändå. Vi får inte gå in, utan, men vi kan stå på trappan i alla fall. När de alla har satt sig så får vi ta i omgångar, för ni är 8 stycken, va? Hello. Ett hundratal tror jag. Ska jag kolla? Glas, porslin, bestick, mat, dryck. Ja, allt kommer från Sverige. Placeringslista. Allmänt bör personer som inom sitt verksamhetsområde nått en framskjuten ställning placeras i överensstämmelse med denna. Även levnadsåldern bör vinna tillräckligt beaktande. Äkta makar placeras i allmänhet i den ranggrupp som maken makan med den högre rangen tillhör. Om bara en av makarna deltar i evenemang och närvaron föranleds av deltagarens tjänstbefattning, tillämpas rangen för tjänsten, rangen i fråga. Lite krångligt, eller hur? Jo, det beror ju på att det är samma text som har stått i alla tider. Vi har inte lyckats prestera något bättre. Är man finast om man är närmast kungen? Ja, naturligtvis. His Excellency Mr. Joseph Stang, Minister for Defense. This is Paula Bureau, Director of Communications, Ministry of Defense. Hur många händer trycker en kung under en kväll, ett år, ett liv? Dags för avresa. Tre glansfulla dagar är över. Men är man kung är det inte bara att vinka adjö.
Det är den 30 april och utanför slottet formerar sig den tunga bevakningen. Skolbarnen har fått ledigt, ty den 30 april är ingen vanlig dag i Sverige. Det är Valborg och konungens födelsedag. Och det är många som kommit för att fira honom. Både se och hör är där. Och naturligtvis Charles Hammarsten, inofficiell svensk mästare på hovet. 40 000 bilder har han tagit på Victoria. Sveriges mest beundrade man visar en undersökning. Göran Persson ligger på andra plats. Men vem vet när han fyller upp? Vad får ett barn att ge en blomma till någon man inte känner? Ingenting av det kungen gör påverkar direkt våra liv. Ingen politiker som gör det behöver hjälp med sina blommor. Pressmeddelande. För de som önskar till hans majestät konungen på födelsedagen framföra sina lyckönskningar finns anteckningslistor framlagda i spegelsalen på Stockholms slott.